Hallå. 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 Vad heter du? Elsie Persson. Jag heter HR Gamers. Var är du ifrån då? Norrköping. Från Norrköping, från Peking, från idrottsparken. Det är mycket fotboll. Nej, pappa. Jajamän. Så fick vi... Du, väljer du att ta den sista lådan? 4 på 250 kronor. Komma hit till mig och kosa och äta räkmacka. Och 3 på 50 kronor. Så nästa år att i och med att du inte kommer hit så kan jag få sjunga för dig, men du får min skiva. Det var 2000 på Volkswagen, och du får också Robert Wells fantastiska. Nu får du berätta vad det är. Ja, det är en bok du får där. Det kan verka ett lager, det är min senaste deckare som heter Det Tysta. Men vi ska nog pussa på lite mer, annars blir det för torftigt. Breder en lång riksa i januari till Australien. Men jag skulle bara bort. Ta med dig en... Jag skulle bara bort. Jag skulle bara fått Bertil, eller vad, så har jag vunnit 400 kronor. Men det blev inget. Så, ha det gott mina vänner. Hej då!